Och när vi byter ämne, för idag så kommer domen mot en man i 30-årsåldern från Husby i Stockholm som åtalats för att ha utsatt 68 flickor för grova sexövergrepp via webbkamera. Övergreppen skedde mellan 2009 och 2013 mot tonåringar över hela Sverige. De flesta var mellan 14 och 16 år. Det här är det största målet hittills i sitt slag. Mm, god morgon och välkommen, säger vi nu till Jörgen Lindeberg som är kriminalinspektör och till Elisabeth Massifritz som är advokat. Tack. Hur skulle du vilja beskriva det här fallet jämfört med andra liknande fall? De börjar bli väldigt vanliga, de här fallen nu. En skrämmande utveckling. Det som är specifikt för det här är att de sexuella övergreppen på barnen, eller som barnen tvingas göra på sig själv, de är så oerhört grova. Jag skulle vilja beskriva det som tortyrliknande övergrepp. Där man får penetrera sig själv med så stora föremål som möjligt. Jag tror människor inte förstår det. Man har en bild av att det här är att man visar brösten i webcam. Mm. Och det är inte det det handlar om. Det här är ju övergrepp som är klart jämförbara med fysiska våldtäkter. Och jag tycker det är oerhört viktigt att det kommer fram. Mm. Och det här kan pågå under en lång period också. Det har pågått under en väldigt lång period det här. Och många av flickorna har ju utsatts vid flera olika tillfällen. De har levt under lång tid med den här stressen, ångesten att nästa gång telefonen plingar, vad ska jag bli tvingad att göra? För jag tänker så här, Jörgen, många tänker nog säkert att det är väl ingen som står bredvid fysiskt och tvingar en att göra detta. Nej. Men kan du beskriva det här psykiska tvånget som är så otroligt stor del av de här fallen? Det här handlar ju om att tvånget består i att man på något sätt har kommit över bilder som barnet inte vill att kamrater, lärare och föräldrar ska se. Och i det här fallet hotar man med att publicera och man har publicerat. Man skapar en falsk Facebook-profil, bjuder in offrets alla vänner och så sprider man ut filmerna och bilderna på det sättet. Utvecklingen eller trenden just nu är att i och med att barn och ungdomar använder smartphones så går den här processen oerhört fort. Och det är det som gör det så otäckt, tycker jag nu, att inget barn är egentligen skyddat mot det här. Det är nästan som jag skulle våga säga att de barn som är, om man inom citationstecken, de duktiga flickorna som har mycket att förlora på det här, är speciellt utsatta. Vi ser det i det här fallet. Det är vanliga flickor, familjeflickor. Och de gör vad som helst för att inte skandaliseras. Fortsätter du med brottsoffrens eller barnens perspektiv, Elisabeth? Vad tänker du då? Jag kan säga så här, i just det här målet, jag håller ju helt och hållet med dig, så finns det också väldigt mycket inslag av råhet, hänsynslöshet från förövaren. Där man använder, precis som du säger, tvång men också hot. Och övergrepp som förstås sätter djupa svår och trauman med åren. Och det här är ju livstrauman vi pratar om. Det här är ju barn som blir skadade och har blivit skadade, som du säger också, under en lång tid. Så länge som brotten har begåtts. Och under den här rättegångsprocessen då, så är det ju viktigt att veta att barn har rättigheter. Barnen är ju oftast då, i det här fallet, inspelade i polisförhör. Så man spelar upp i rättegången deras förhör, så de slipper ju gå dit. Men de har också något som kallas rätten att få en advokat, som kallas målsägande biträde, som också staten bekostar. Och i det här målet så har det ju funnits flera biträden då, som tillvaratar och hjälper barnen från förhörssituationen och under hela rättegången. Och framställer också yrkanden om skadestånd för svåra kränkningar, psykiskt och också i det här fallet fysiska lidanden. I det här fallet och i andra liknande fall, hur är mörkertalet? Ja, det ser vi i ärende efter ärende. Det är ett oerhört stort mörkertal. I det här ärendet så har vi ju 65 flickor som har utsatts för sexualbrott. Jag vågar lätt påstå att det faktiska antalet är säkerligen det dubbla och förmodligen ännu mer. Utav de här 65 så är det 5 som har anmält det till polisen. De övriga har vi själva letat upp.
Och mörkertalet i det här ärendet är de vi inte har kunnat identifiera eller som inte har hört av sig till oss helt enkelt när vi har kontaktat dem. Men Jörgen, du inledde med att säga att det här det är så otroligt vanligt och mycket större, precis som du säger nu, än vad vi tror. Vad kan vi lära oss av den här utredningen från och med nu och framåt? Jag tror att det finns mycket att lära i det här. Dels så finns det ju den juridiska biten att vi måste titta på egentligen att den här typen av övergrepp, så att säga, att straffmässigt titta på den. För de här kränkningarna är fullt jämförbara med fysiska våldtäkter. Vi måste titta på hur vi egentligen ska kunna lära och förmå våra barn att inte lägga ut bilder på nätet. För jag får ofta den frågan, liksom, vad ska man göra? Och på någonstans lära barn, ungdomar, att om du inte kan visa den här bilden för din mamma och pappa, lägg inte ut den. Och tänk på att alla webcam-kommunikationer, det kan motparten spela in. För det som händer är att när man väl har hamnat in i det här garnet, det finns sajter på nätet där man kan byta brottsoffer med varandra, där gärningsmännen publicerar bilder och då vinner status att man är duktig, att man har förmått den här kvinnan. Och man byter kontaktuppgifterna. Som fruktansvärt brutal verklighet som du vittnar om, Jörgen. Elisabeth, dina bästa råd? Jag tycker att föräldrar måste ju ta ett större ansvar för barnen som är ute och chattar. Det här är gärningsmän, förövare som systematiskt söker upp sina offer. Och vi måste föräldrar bli bättre på att ha koll på vad våra barn gör på nätet. Och oftast barn är ute och chattar på en otillåten tid. Man kanske har brytit överenskommelsen eller förbudet som mamma och pappa sa. Och jag har chattat på kvällen, får inte chatta. Och då berättar man inte om det här. Så en sak är ju att man, precis som du säger också, vi måste skydda våra barn. Och sen tycker jag lagstiftaren, det är ju skandal. I det här fallet kan gärningsmannen bara dömas till 8 års fängelse. Straffskalan 65 har barn, grova övergrepp, så ja. Strängare straff skulle jag vilja att man tittar på. Tack snälla. Tack bägge två. Tack.